Ja, hej och välkomna till en ny vlogg här då. Idag ska vi gå till så här... Vi ska gå till Coop och vi ska köpa lite saker. Ja, så vi går här... Vem fan är det där? Jag är inte jag! Jaha, vad fan gör du här? Jag vill vara med! Okej, kom då, vis. Vänta, stanna kvar här så tar vi lite snack bara. Kom. Ja, vad som är. Jag tittar, vad snygg hon är. Jag tycker han är snygg. Ja. Vad säger ni om mig? Ja, men du får med nu då. Ja! Ja, i alla fall, vi går här. De fyra vise männen liksom. Ja. Men vi ska, ja precis. Exakt. Så att, vi hörs vid Coop. Ja, hejdå. Vi hörs när vi börjar närma oss. Ja, hejdå. Hejdå. Ja, nu är vi i alla fall snart framme vid Coop, så att vi ses när vi är där. Så, nu är vi där. Jag har faktiskt behov av en... Nej, men... Jag gillar öl faktiskt. Är inte du för ung för det? Förlåt. Men kan någon köpa en vit baguette? Ja, nu är vi inne på Coop här. Ja. Och vi har hittat så här hoppa-hage-grej. Vi skulle köra intens. Intensare. Akta på dig Per. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, men i alla fall, vi ska hitta något att köpa. Sen så ska vi betala. Och nu har vi varit på Coop och jag köpte en Mountain Dew. För det är mycket socker och jag vill ha diabetes. Här är han. Okej, hallå. Här så köpte de faktiskt en chipspåse som... Och en till Mountain Dew. Cheese Doddles. Och ingen gillar Per för att han köpte... Cheese Doddles. Cheese Doddles. De är jätteäckliga. Ja, de är faktiskt jätteäckliga. Nej. Och jag tycker de är jätteäckliga så att vi ses när... jag vet faktiskt inte när. Massa chips och Mountain Dew. Nu är vi i alla fall hemma och vi sitter här och chillar lite. Per sitter och äter sina äckliga ostbågar. Uff, fy fan vidrigt. Hej då. Ah!